The Marnox Bluffs. The Regent's Rise is always ready to roll out the finest carpet. Hello there. But there is one possibility. The lost pirates of Traitor Hall bear weapons fresh enough to still be useful. If you will collect as many weapons as you can from Traitor Hall, then we will... So we got a trading post then. Ingenting spännande. Håller vi på sköldar tycker jag. Det finns en uppe. Åh fan. Den har ju mer stats. Den ser snygg ut också för den delen. Thank you.
are strongest together. Let us endeavor to bring victory to the Marauders. Vi ser Dead Man's Cove, det är liter. Den kan vi inte göra solo. Det kommer aldrig riktigt gå. Draw items at the Montour Expedition. Nu står det solo. Det är inte värt. Alla skins verkar nästan se likadan ut. Så var det chess pieces här. Här. Det var så likadant ut. Förutom det här. Det är bara constitution. Sex och två one. Och sen upp dit. Då får vi se. Okej. Okay. Ska bara sträcka lite på mig så här. Snart. Okej. En sista push. En sista push för natt. Vi kommer göra de här två. Stick upp hit. Kommer vara som bara en missil. Bara liksom få dem gjorda. Sen. Bara fast travel omkring. Hur vi än behöver göra. Bara för att bli klar med det här. Main storyn för staven. Vi kommer behöva ha den så. Vi har 400 assot kvar. Jag letar fortfarande efter ett blått svärd, men vi kommer nog komma upp till Everfall. Om vi orkar i natt, så... så ska vi försöka fiska. 15 stycken fiskar bara för att bli klar. Jag har ingen aning vart vi ska hämta in dem, men jag har för mig att det var riktigt jävla långt bort.
Vad är jag här? Jag ska väl inte hit, va? Jo, det ska jag. Great Axe of the Night. Vänta. Coolt. Över en till. Så den där. Längs har vi här. Tre stycken sådana skulle väl inte vara så svårt att ta. Det kommer bara ta någon extra minut.
Men det går inte att ta. Men nu är vi klara där. Nu ska vi norrut. Jag lika gärna går den här vägen. Det är egentligen ingen roll. Så vi tar fågelvägen. Går det att gå där? Det gör det. Här går vi rakt på. Kikligt nu.
Kanske levlar. Det var sista sidan också för den där. Kom igen, hur som har upp dit. Det var 8 till. Thank you.
till. Det börjar kännas nu. Där. Okej. Nu måste vi bara tillbaka. Jag vet inte hur många delar den här staven har. 3-4 stycken kanske. Men ja. Vi måste verkligen tillbaka snabbt. Jag säger så mycket, vi kommer inte göra fisket i natt. Det får vänta tills imorgon med det. Jag har ändå ingen aning om vart vi ska efter det. Se om vi levlar. Vi ska fast travel också ner hit. Vi har gjort en recall också. Fan då. Ah, ja. Där blev vi så upp dit igen.
Vi ser den där Animal Instincts. Där gäller, där är okej. It's been an age since I laid eyes on one of these. No, I'm afraid not. Our methods are somewhat crucial, but impossible now. Okay. Beautiful focus. På uppdraget. Vi ska ta oss dit. Nej. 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 Kom igen, någonting måste vi hitta här. Det fanns svårt att hitta ett svärd som är bra. Över alla blåa tron. Jag tror så mycket, ja. Då blir det inget. Då kör vi.
Norr, det blir en hel del springande nu. Nästan en kilometer. Åh, herregud. Ska se.